Kanske är Sakib den som juryn söker. Jag växte upp i en förort här i Malmö. Och jag umgicks väldigt mycket med äldre. Vilket också tog en till fel platser och ställen. Och sen så flyttade vi. Fick nya vänner i samma ålder. Och började hänga under bättre omständigheter helt enkelt. Liksom. Jag började lyssna på annan musik. Och förstå att ja, men det är ju någonting man kan göra. Och inte hela tiden tänka, nej, men polarna skulle inte tycka det var coolt. Så... Hej! Numera känner jag att det påverkar mig så pass att jag vet vad jag vill hålla på med. Och vad jag står för, liksom, vad jag lever för. Vem har vi framför oss? Sakib Sabah. Bra att du pratar också starkt, för det är det vi gillar, eller hur? Jag tycker om det. Jag också! Hörru, du har några andra intressen förutom musik? Mat. Människor. Ja. Djur. Ja, okay. Djur. Okay. Tigrar. Ja, tigrar. Tjejparfymer. Du gillar parfymer. Du vill ha feminint. Varför det? Därför det är lätt. Och det är för liksom du vill attrahera killar då kanske? Jag måste bara nej. Jag har upplevt att tjejer också attraheras av tjejparfym. När de inte vet om att det är tjejparfym. Det är så modernt där, vet du. Så de hänger inte mer med de här två gamla människorna. Någon parfym. Du är en vass. Du har skitbra personlighet. Liksom, du har allting. Jag vet inte för hybris liksom direkt. Jag nej, det är klart. Men jag ser ut som Alexander. Det blir lite jobbigt då. Kör. Man är skön. Ja. Där fick du! Ja, men jag där fan... fick du, Lalle. Sakib fick att Alexander bara är skön. Tänk om du nu kan sjunga. Mm. Kan du det? Ja. Då kör vi. Yeah. It's like a diamond ring, it's a precious thing. And we never wanna lose it. It's like a favorite song that we love to sing. Brother from another saying we're in this love together. We got the kind that will last forever. Say, hey, hey. Bullshit! Kom hela vägen ut! Kom hela vägen ut! Vi ses i Stockholm! Vilken jäkla karaktär! Och han säger att jag är skön! Jag visste inte att vi hade en sån här kille som Sakib Sabah i Sverige. Vilken härlig kille! Vilken karaktär! Jag tror att Sakib Sabah har möjligheten att vara något helt unikt i Idols historia. Han kommer definitivt vara en av de stora stjärnorna i det här programmet 2013. Det låter ju väldigt lovande. Vi får se hur det går för Sakib under Idolhösten. Om du hade fått en sån. Ja. Jag hade skrikit. Alltså, jag vet inte faktiskt. Ska vi skrika på 1, 2, 3.